Hej hallå där ute! Välkomna tillbaka! Tack för all support på den här fina serien som jag håller på och gör med mitt egna modpack. Jättekul att så många som kommer och tittar och likar och tummar upp. Fast det är samma sak. Kom på. Jag har brist på mat. Jag måste få mat. Och det var ju det som var tanken med hela det här modpacket. Vi ska odla massa grejer och göra mat och bygga kök och restauranger och fasen vet vad som kommer hända sen. Vi har vår traktor där borta. Vi ska försöka göra typ ett stort fält där och börja odla massa grejer på. Och jag funderar på vad vi ska odla. Vi ska ju göra olika typer av maträtter. Den jäkla anka som är här och... Där! Där är du. Kan du... kan jag lyfta upp dig? Nej, det kan jag inte. De grejer vi har här i alla fall. Ska vi se... Nej, nu... Nu är det någon som... Men är det en... Det är fy fan vad roligt. En ankjäkel som sitter i bilen. Bort med det. Jag skulle precis kolla vilka frön jag hade. Jag tänkte vi skulle kunna titta vad vi har och sen då göra maträtter med det. Vi har tomater, lentil. Jo, men det är ju sån här, små frön. Det är inte ris, men inte quinoa. Linser är det, tror jag. Lettuce. Jag tror jag hade cabbage också. Har jag slängt bort dem, eller? För jag hittade det här, tror jag det var, i sanden, så hittade jag cabbage. Jag tror vi kan göra riktigt bra grejer om vi har cabbage. Här ska vi se. Lök, cabbage, fisk. Oh, nourishment 3. Det här är ju en bra grillad lax. Men om vi har 3 cabbage, då kan vi göra en bok. Kan vi göra med... Ah, det kan vi göra med alla Croptopia-grejer. Men ska vi ta och lite på lite cabbage då, så har vi ju själva grunden till allt. Jag tänker mig att vi tar bilen bort till den där lilla stranden där. Åh, här var det... Här var det... Här kom man inte över. Det här var ju dumt. Här tog du ju direkt stopp. Det är ju jätteotrevligt. Jag gissar på att jag inte kan köra bilen i vatten. Vi kör hem bilen igen och så får vi springa dit istället. Oh yeah! Alltså. Här har vi wild cabbage. Ta med oss. Oh jävlar! Oh, det där var jag inte beredd på. Vilken fälla! Vem har gjort den? Oh, jäklar, ännu mer fälla. Sinnessjukt. Ta med oss såna här också. Sugarcanis kommer vi alltid behöva. Du är en liten snigel, du. Kan vi mörda dig? Kan vi göra escargot? Vi kan kompostera dig. Okej. Why? Så har vi någonting här också. Sea beet. Oh, det är som beetroot. Beetroot seed. Aha! Fast det satt bara i marken sådär. Skulle vi vilja installera någon typ vattenkannemod eller någonting? Kan vi göra det? Water. Har vi någon watercan? Sink. Chimney. Ja, vi har watercans här från Croptosis. Oh, det är bara lite järn. Eller guld, vilken är bäst egentligen? Fluid 12, fluid 6, range. Ah, det är högre range på den här. Det skulle vara ganska fett också om man hade någon typ av sprinkler. Sprink... Nej, vad är det här? Springy muscle. Just det. Jag hade glömt bort att jag hade en sån mod. Jag kunde öppna upp min mage med den här chest opener. Kan jag öppna upp? Nej, kan jag öppna upp min kropp och ta ut mina revben och mina tarmar och muskler? Här kan jag uppgradera det också. Nautilus shell och muskler ger saltwater muscle. Ja, det är en sjuk mod i alla fall. Men nu ska vi göra en vattenkanna och det var väl inte så svårt, va? Nej, precis så där. Och sen kunde man uppgradera den här då till guld. Som gjorde att den blev lite bättre men också lite sämre samtidigt. Ska jag fylla det här med vatten då? Så. Sen häller man vatten på den här. Det är som att man bonemilar, eller? Funkar jättedåligt på de här i alla fall. Hon har bara 6 stycken uses också. Så resten är en diamant. Då är det fluid 16. Ah, det stod ju en chans. 2,5? Det är ju jättedålig chans. Vadå, 2,5% chans att det funkar? Eller vadå? Står man så här? Ja visst. Det kanske funkar bra. Men, oh jäklar vad gräs jag fått här nu. Det funkar inte som jag hade tänkt mig. Gud vad mycket gräs. Oh, satan vilket ljud. Ja, nu fick jag frön i alla fall. Så, vad ska vi ta med oss nu då? Vi tar wheat, cabbage, tomat, sojabönor. Cotton kan vara bra. Cotton plant. Kan vi göra något coolt av bomull? Used to make string. Det är ju faktiskt ganska bra. Hörni, hörni. Haha, stringfarm. Så planen här är ju att göra upp ett lite stort fält och börja odla saker. Åka runt med traktorn sen och bara njuta av bondelivet. Så vi täpper väl igen typ det här hålet här. Vi kan tända upp lite så det inte kommer några äckliga zombies här. Och sen finns det egentligen 2 sätt att bli av med gräset på. Det ena är ju att åka traktor och klippa det så här. Och det är ju ganska trevligt, men det är lite väl långsamt kanske.
Det andra sättet är ju bara att köra en sån här. En vein mining. Ser alla de här vita rutorna? De bara pop, försvinner så här lätt. Och det kanske är så vi ska göra, för att bara klippa upp det här gräset och göra en väldigt stor odling här, hörni. Då har vi alla möjliga seeds här i lådan. Så om vi nu börjar här någonstans, ska vi se. Vi kan ju börja hugga upp lite typ här. Det kan ju bli ett jättestort fält verkligen. Jag måste ha vatten också, ja. Om vi kör 4 bred, 1, 2, 3, 4. Och så kör vi vatten här. Så, 4 bred. Och så kör vi likadant på andra sidan. Sen är det bara att odla grejer på varsin sida här. Jag funderar på om vi ska ta seeds på ena. Så kan vi få upp en liten vetefarm till någonting, jag vet inte. Vi ska börja göra mackor också, så det är väl lika bra. Men kossa! Kossan, hör du. Bort. Och sen cabbage typ här. Kanske corn här borta. Vi behöver inte så jättestor cornodling, tänker jag. Ah, oh, vi har 2 stycken olika corns. Okej. Okay. Vi har The Veggie Way och Taco Craft. Så om vi tar och planterar de andra corns här också då. På andra sidan kanske? Oats. Är det vete? Lettuce vill vi ha. Ris kan vara trevligt. Och lök. Gurka. Konstiga, roliga typer av grödor. Är det här? Oh, jaha, det åt man. Ah, vilken jag... Här ska vi se. Oats seeds måste vi göra. Så, ris. Lettuce, onion, cucumber. Och sen hittar jag någonting på berget här borta som heter potash. Är det också som... Ja, ah, det är också som bone meal. Jag hittade det där när jag grävde efter sten nyss. Cotton var det också. Det är fan en viktig del här, tror jag. Dra ut alla cottons. Det blir ett bra fält. Vad fint det blir. Det blir asmysigt här. Jag kan plantera allt egentligen. Då var det fullodlat här då. Så det jag tänker mig, det är att vi helt enkelt kommer åka omkring på den här sen. Skulle kunna dra in lite morot också. Men vi ska åka omkring på den här och så tar vi och skördar upp skiten. Om vi bara byter ut den där mot den andra fronten. Så, den här guldiga är ju för att skörda. Er skulle jag behöva för att... Ja, förutom att jag vill slakta er med den här slaktaren. Så skulle jag behöva ert skinn. Bah! Får jag skinn av er? För raw beef. Där fick jag läder. Varför får jag inga sådana här roliga grejer längre som... Där! Den där, raw butchered meat och så, ja. Men inte av kossorna. 3 läder, jag behöver en läder till. Oh, jag kan smälta rotten flesh på en campfire för läder. Let's go! Så låter vi det här växa upp för det här. Det här kan bli riktigt epic peppic när vi är igång och börjar odla. Skörda, menar jag ju. Alltså, du är så sugen på att åka bil. Du får inte ut till min bil bort med det. Så om vi lägger på rotten flesh där på, då kommer det bli läder. Bra nyheter, hörni. Nu ska vi se, vad behöver vi då? Vi behöver glas också. Hoho! Nice! 5 läder. Det var ingen stringträ, va? Nej. En guld, en kista och sen sleeping bag. Ah, vi behöver röd och vit ull. Vit har vi där, så vi behöver en röd ull. Och jag har ingen röd grej här. Men jag vet att jag hade får här, så jag behöver bara lite reda på en röd blomma. Här har vi en. Den tar vi, sa polisen. Och så klipper vi dig. Bah! Får vi röd ull. Och så har vi glas. Nu ska vi inte det här vara så svårt, va? Jag har 2 röda ull och en vit. Ska jag... 2 stycken tanks. Thank you. Och sen är det en kista kvar. Sen har vi våran backpack, du. Gud vad skönt att slippa ha massa skit i inventoryt. Så, då har vi den. Den här kan vi uppgradera, va? Ja. Undrar om det är utseendet bara. Jag tror det. Den här vill jag sätta på mig. Den öppnas så, ja. Åh, oh, jag kanske måste ha en sån där, ja. Modder med den lilla knappen här uppe. Backpack inventory B. För annars måste man ha den på... Nej, det går inte att ha den på den slotten heller, nej. Okej, okay. Dags för en omstart av spelet och lägga in den sista modden för idag. Så, då har jag installerat trinkets som gör att man får en liten extra slott här uppe. Men tydligen så... Det stod att det skulle vara integrerat med den så det skulle funka ihop med, men det gjorde inte det. Men däremot kan man öppna backpacken och trycka på den här knappen så sätter man den på ryggen. Så det är ganska nice. Och nu trycker jag bara på B för att få upp det här. Så nu kan jag lägga in alla de här grejerna som jag inte behöver just nu i mitt lilla mini-inventory i backpacken. Och det är så skönt att bli av med allt det där. Dessutom så kan jag fylla upp det här med vatten till exempel. Så jag kan alltid liksom ha en tank med vatten och då ser man det också. På min rygg här att jag har vatten i den tanken. Samma funkar med lava på andra sidan, tror jag. Oh! Dessutom hade jag ett crafting-system här då. Så jag behöver inte ha mitt crafting-table längre. Tack för att ni kom och kolla! Vi ses imorgon! Hejdå!